Hejsan och hjärtligt välkomna till Danspassion. Idag har vi varit på lite roadtrip, Maria. Ja, lite lagom långt så här i coronatider. Ja, vi har nästan kommit fram till Lidköping. Nästan. Eller Lisch, som de säger. Ja, men det gör han. Ja, han jobbar kompis. Han säger det, Lisch. Jag ska åka till Lisch. Jag vet inte riktigt hur det stavas, men jag tror det är SCH. Jag tror inte man stavar det. Så kanske det är. Vi är i Mellby. Och det är inte Mellby strand, utan det är Mellby nära Lidköping. Vi har fått äran, möjlighet efter lång tid. Vi pratade med vår fantastiska gäst i Malung. Mm, och det är ju 1,5 år sedan. Ja, precis. Mm. Och sångerska, musiker. Och det är så mycket filmstjärna har hon nästan varit också. Erika Sjöström, hjärtligt välkommen till Danspassion. Tack snälla! Känner mig hedrad. Det är jättekul att få komma hit i ditt fina lilla torp. Ja. Eller, jag vet inte vad man ska kalla det för torp, men jättefint är det i alla fall. Mm, vi kallar det faktiskt torpet fortfarande, det, fast vi har bytt ut då. Ja, ett stort torp. Ja, vad skulle du säga? Dansbandsångerska eller lärare? Eller vad är ditt epitet? Nej, ja, men, överhuvudtaget tänker jag. Ja, men egentligen dansbandsångerska, fast nu är jag ju ute och åker lite på min egen karriär kan man säga. Jag har ju precis släppt lite sololåtar ensam eftersom Drifters tyvärr har lagt ner. Varför då? Men det börjar med att det blev de kanske 2 senaste åren har varit ganska så slitsamma för Drifters, att det inte har kommit igång med spelningar och mycket ställen har lagt ner som vi har stått på. Och vi är ett band som är vana att spela ungefär 130 gig om året. Och när det rasar fort så blir det som en helt ny omställning. Och vi trivdes inte riktigt i det, fast det var alltså giggen att träffa människorna och fortfarande spela. Det brinner vi ju för och trivs i. Men att åka och så åka en spelning istället för 3, det blir slitsamt. Och självklart en oro att man inte får ihop spelplan. Ja. Men så vi hade haft en diskussion faktiskt att hur ska vi göra? Försökt liksom hitta på saker som inte klickar riktigt. Att få liksom gång i. Men då är ändå Drifter så stoppat inarbetat dansband. Det har ju funnits i evigheters evighet. 1962 startades Drifters. Det är någonstans där evigheters evighet börjar. Ja, det tror jag. Så det är ju riktigt med sorg i både hjärta och själ att vi lägger ner det här nu och vi gjorde ju det i april. Men ni har lagt ner, ni har inte liksom bara pausat och se vad som komma skall? Vi har lagt ner. Ni har det? Vad gör de andra bandmedlemmarna nu när de inte, eller ja, nu när vi har corona är det ju ännu mer intressant, men skulle de startat något eget själva då eller under något annat namn eller vad är planen där? Ja, Robban, våran trummis då, han har ju startat i Lars Christers. Johan vet jag faktiskt inte, men han är ju musiker i Stockholm och att vara musiker idag är ju att stå still hittills i pandemin. Ja, det men det kommer att gå jättebra för han. Ja. Stellan, han tror jag håller på att fixa busskort. Det tror man ju att man har som dansbandsmusiker för att man kör ju bussen, men det kan ju vara, det måste ju vara, det ska ju vara passagerare nu helt. Ja, precis. Jag tror att många av dansbandsbussarna är registrerade som tung personbil och har man haft körkort sedan före 96 eller lastbil då. Så får man lov att köra en sån. Så det är en fruktansvärt stor personbil. Precis. Så det ska han göra. Ja. Ronny, han har ju, jag vet inte vad det kallas, men han har ju en firma med, det är ju jalousier och allt sånt där till fönster och. Solskydd. Är lite dåligt insatt i det där. Solskydd. Solskydd, ja. Exakt, ja. Solskydd. Mm. Ja. Och så är det jag då, men jag har ju haft mitt sånglärar-yrket alltid bredvid Drifters, fast jag har haft en liten mindre tjänst då för att kunna orka med. Den har jag alltid haft igång eftersom det gäller att hänga med.
Så att släppa ett yrke bara för att man ska vara ute på turné några år eller ganska många år. Jag tänkte ju säga några år. Så jag har alltid undervisat för att liksom finnas med i vad som händer och sånt där och hålla sig igång. Men nu är ju den tjänsten stor då. Ja. Så att det är det jag gör. Och så har jag ju en egen studio. Dessutom? Klinik, alltså en klinik som heter Studio Voice. Och det jobbet som du har hade vid sidan om som du nu har fulltid, det är inte i Lidköping utan i Vara. I Vara, en ganska så nystartad skola eller musikgymnasie är det, som Andreas Karlsson har byggt upp. Han startade denna utbildning i Tingsryd som har funnits, nu är jag lite dålig på det, kanske 7 år, 7-8 kanske. Och i Vara är skolan, det här är mitt 4:e år, jag har varit med sedan start. Så att jag är sångpedagog där, jag har kör och ensemble och nu har jag också lite sax. Hur fick du det jobbet? Man sökte. Ja, du gjorde det. De headhuntade inte dig då utan... Ja, men man kanske hade hört lite grann om mig och att jag hade studio i Lidköping och att jag jobbat på... två av andra konkurrerande linjer i Skaraborg. Ah. Så det har jag gjort. Så jag har undervisat på musiklinjer både i Skara och i Lidköping. Bredvid Drifters turné. Mm. Mm. Så att jag har alltid haft en liten tjänst, då, kanske på 40 sådär. Men nu är jag uppe på 80. Ja, då klarar du det i alla fall utan att du behöver... eller... ekonomin från drifterstiden, den har du täckt upp i alla fall. Ja, precis. Någonlunda. Ja, det har jag. Så har jag min studio, men som tyvärr har fått vara stängd i pandemin. Nu har jag startat upp lite försiktigt med enbart solister. Mm. Men det är också sångpedagog och körer och annat sånt där. Körer och så Hits with Kids, det är jättekul. Barn och ungdomar som showar och dansar och... Ja, barnen, det Hits with Kids, det är ju att man sjunger hitslåtar och så sätter jag koreografi till det så vi dansar. Ah. Jätteroligt. Och sen har jag satt upp pop-up show, så att ungefär som Wallmans. Ja. Jag har fått inspiration eftersom jag har jobbat inom Wallmans-koncernen själv. Och för de som inte vet vad Wallmans är, vill du förklara lite grann? Wallmans är ju en krogshow. I Stockholm jobbade jag, men det finns ju på lite olika ställen nu, men jag jobbade i Stockholm och då är det showartisterna som serverar också. Då, så att man har sin serveringsstation också och tar hand om gästerna. Och mitt i när du kanske fyller på vin så startar numret på scenen och så är det bara slänga sig upp. Hoppas att man har hunnit byta om också innan. Jag har varit på något liknande, inte just på Wallmans, men det kommer jag inte ihåg vad det heter, men det ligger i Göteborg i alla fall. Och det är skitfräckt. Ja, alltså det, den tiden det blir sån var... intimitet också, ja, eller, med alltihop. Ja, det blir det. Man blir ett med gästerna. Mm. Och gästerna tycker ju kanske också att man blir med i showen. Precis. För att man blir så nära. Mm. Och det är så jag upplevt att vara dansbandsångerska också. Att man kan ta, man kommer så nära publiken istället för att stå, som också har varit en dröm såklart, att vara popartist. Men... jag har ett stort beroende av människor. Jag fullständigt älskar människor. Och att få träffa människor samma, alltså ihop med sitt arbete att vara sångerska och få stå på scenen som också är det där, det min passion. Och så få möta alla dessa människor runt omkring när man reser runt och byter dansställe. Liksom. Det är fantastiskt. Men Wallmans var ju... alltså, väldigt intensivt och du jobbade ju, du vråljobba och jag älskar ju att vråljobba. Och så med dessa fantastiska arbetskamrater som jag hade, Martin Stenmark, Jenny Velvet Pettersson, Håkan Berg, illusionist och skådespelare, Jakob Stadell, musikalartist, jättemånga. Så jag har varit bortskämd med skojiga sammansättningar. Häftigt. Mm. Men din studio här i Lidköping, den måste vara ganska stor då om du sätter upp danskoreografier också för barnen. Ja, jag befinner mig, min lokal är, jag hyr faktiskt en lokal bara 3 dagar i veckan på Helens dansskola i Lidköping. Så att det är ju stor danslokal med speglar och alltihopa. Så att det finns massor med plats att dansa
Vi hade kunnat sätts där och dansa. Jag tänkte just säga det. Vi kan åka dit efteråt. Ja. Men hur kommer du på idén att du ska bli sångpedagog eller sånglärare? Jag är utbildad. Så musiken har alltid funnits. Jag kan absolut ingenting annat än musik. Jag kan verkligen ingenting. Jag är asdålig. Jag vill asdålig. Ja, men musiken, det är liksom mitt liv. Det är liksom, när jag pluppade ut ifrån mammas mage så var det skedar och alltihopa, allt att banka på. Och pappa, jag är uppväxt i en musikfamilj. Farmor hade ju band. Hon har till och med spelat med Rockolga. Morfar hade band, då hette det ju showband tror jag på den tiden. Och sen pappa har ju haft då rockband först, Too Much hette de. Och sen blev det ju jättestort på 70-talet med gammeldans. Mm. Och då startade de Åsanders. Så de har ju gjort plattor, alltså LP-skivor, jag tror ett par tre stycken. Och var det med Bosse Lars, vad hette det nu då? Nygammalt några gånger. Det var väl det största man kunde vara med om nästan på den tiden. Ja, det var ett stort program alltså. Ja. Ja. Det fanns ju inte så många att välja på då. Nej, det var inte. Så att jag har ju och på flera håll, det är mycket show och musik i våran släkt. Mm. Så att det här med musiken, det och pappa har, och mamma med jag har spelat. Hon spelar ju storband, vet jag. Oj. Som pianist. Hon kom ju från Skutskär, men då fick hon åka till Gävle då för att spela. Så att det är liksom, det blev musik från början alltså. När jag gick i lekskolan hette det väl då. Ja, just det. 6 år, då lärde jag mig noter och gick på blockflöjt för pedagog. Redan ja. Vid 6, okej. Okay. Ja, så att när det var dags att välja musikskolan då, det var ju årskurs 3. Ja, just det. Var det på den tiden. Jag det var vet då inte. Jag började med blockflöjt. Vi är jämngamliga. Ja. Ja, just det. Jättegamla. Eller jag menar, vi är inte så gamla. Du och jag är jämngamla. Ja, född 70. Ja? Ja. Härligt. Men hon ser mycket fräschare ut än vad jag gör. Nej. Skumt. Jag blev förvånad för jag trodde du var yngre än mig. Vad vill du ha hjälp med? Nej, men det blev ju, då blev det att välja musikskolan. Och genom att jag hade spelat blockflöjt så blev ju, jag ville egentligen välja trummor, förstår du? Det var min passion. Alltså jag hade ju spelat. Hade ni trumset hemma då? Eftersom du ens kommer på idén. Pappa hade musikaffär. Aha. Ja, Rolands musik i Tierp. Alltså, där satt man ju och banka jämt. Och hemma var det ju på kastruller och hinkar. Allt som man hittade skulle jag spela på. Och genom att det alltid varit musik så har det ju varit, när vi har haft gemenskap. Och det var alltid glatt och roligt hemma hos oss. För mamma älskade att göra såna här middagar och så. Blev det ju alltid jam då. Och med våra nära vänner, Villens, familjen Villens. Och det är en av pappas bästa kompisar som har spelat sedan de var skitsmå. Sådana fester skulle jag vilja komma på, du. Och de spelar än idag tillsammans, pappa och Anders. Alltså. Han är jättefräckt. Och jag har ju spelat mycket med Magnus då, som är son i familjen. Mm. Ända sedan barnsben. Genom musikskola och storband som pappa satt ihop med ungdomar och blåsorkestrar. Och sen blev det Manges orkester. Så att du vet, det där är jamning, alltså jamma på nätter, ja. Det är jag uppväxt med. Och jamma, för de som inte förstår, det är liksom, ja, att man bara hänger på och så spelar, ja, man. Då hänger man på. Och när man var liten och inte kunde spela någonting, då spelade vi ju skedar. För jäkligt på det, vet du. På knäna. Idag tror jag inte jag kan det. Eller på någonting man slog på någonting. Och så somnar man i ett etui liksom. Eller i en case. Ja. Så var det. För ja, man vägrar ju gå och lägga sig. Så man låg ju och sov i gitarrcasen eller vad det nu kunde vara. Så praktiskt. Få vara med. Ja, så har det varit och det var jättekul. Men det kommer du fram till, eller kan alla i din släkt sjunga också eller? För jag menar, det är en sak att lära sig ett instrument, men det är en annan sak att kunna sjunga. Ja. För det är ju inte, jo, men, det är inte alls relaterat, ja, egentligen. Alla sjunger. Ja. Alla sjunger. Syrran, hon var makalös på klarinett och sen övergick till,
när pappa startade storbandet Shaping Big Band för ungdomar så fattades det saxofonister. Och då köpte han hem saxofoner eller tog hem från affären och så sa han, lär. Så jag lärde mig och syrran lärde sig och så blev vi saxofonister i storbandet. Men grejen var att, att jag blev flöjtist från början, det var ju, jag hade ju en förkärlek till trummor. Och i trean då, när det var dags att välja instrument så skulle det skrivas trummor. Och då jobbade pappa på musikskolan. Ja, men man måste skriva alternativ 1, 2, 3, Erika. Ja, då kan du skriva trummor på alla. Ja, nej, men det funkar inte så. Till slut blev det liksom familjebråk, du vet. Aha. Så det blev liksom, ja, men skriva 17 du vill, då bara är det börja på T. Så det var trummor i första hand. Så tror jag att det var trumpet. Eller om det var trombon. Och så var det tvärflöjt. Och så blev det den där jäkla flöjten. Alltså, jag tyckte jag var färdig med det. Att jag hade spelat blockflöjt från förskola till trean. Tyckte jag var klar. Men jag var trogen flöjten. Och blev riktigt duktig faktiskt flöjtist. På tvärflöjt då? Ja. Mm. Så att det var ju det jag skulle... I nian då så var jag ute och sökte folkisar. Och det enda gymnasiet jag sökte det var Södra Latin i Stockholm och kom in. Men jag valde en folkhögskola i Bollnäs. Så jag gick 2 år på musiklinjen där. Redan direkt efter nian. Fräckt. Ja. Sen blev det ju högskola då. Och då hade jag varit och sökt. Innan jag tog Bollnäs där så kom jag också in på Folkis i Framnäs. Alltså Piteå. Och där ville jag gå. Men då sa mamma nej. Det var för långt bort. Ja, hon vet hur hemmakär jag är och ganska så känslig person. Så, där. Så att hon tyckte väl att men, ta något närmare. Så att Södra Latin i Stockholm hade ju varit perfekt. Ja. Men jag var lite skoltrött. Och jag tänkte att på Folkis då kunde man ju tenta av engelska, svenska och det här. Ah, min dumma nöt. Du trodde det, ja. Jag gjorde det, men det var det? Inte bra. Det var inte bra. Man skulle kanske ha pluggat lite mer engelska. Men det var inte det som var huvudsaken, det var, nej, musiken. Det var musiken. Och det står ju oftast texterna uppskrivna. Mm. Så det var ju flöjten och så blev ju sång då ett instrument. Men sen så kom jag in på högskolan då och då pluggade jag 4 år där i Piteå. Till musiklärare? Ja. Ja. Vad får man lära sig på musikhögskolan för att bli lärare? Får du lära dig alla instrument eller får du lära dig? Ja, i ensemble, ja, som man hade då. Då får du ju lära dig trummor och lite enkelt komp och gitarr och kanske någon bas. Men jag kan absolut inte det idag. Nej. Lite trumkomp kan man väl sätta ihop. Men bas och gitarr är jag fruktansvärt dålig på. Men piano spelar jag väl, brukspiano. Mm, vi hörde det alldeles nyss. Ja, just det. Ja. Brukspiano på flygel. Ja, ja. Brukspiano. Brukspiano, ja. Mm. Så att, direkt efter högskolan tog examen 92. Då var jag 22 bast från högskolan då och fick min första tjänst i Söderhamn. Så jag jobbade 2 år på kulturskolan där. Fantastisk arbetsplats. Alltså. Och ställe och bo på himla fina kollegor. Och... Men jag kände ju mig lite ung. Vet, jag hade ju ändå elever då, ändå upp till gymnasiet då, sista året på gymnasiet. Så att det blev ju liksom lite kompisar med en del. Så kände jag väl att shit, jag måste göra någonting kanske emellan så kan jag gå tillbaka till pedagoglivet. Och då hittade mamma en annons i tidningen om, men Erika, det här är ju du. För att jag har ju varit vansinnigt intresserad av teater och så, men jag har liksom inte kommit någon vart i Tierp, om man säger. Jag gick väl någon sån här teaterkurs man kunde gå. Och dansen var ju folkdans för mig. Och så ville jag gärna gå på dans på Ackes i Gävle. Men det var ju det här, var väldigt mycket musik... Ja, aktiviteter. Så det var ju blåsorkester och så var det flöjtensemble och så var det soloinstrument och så blev det storband och så det fick inte plats och så red jag också. Fick inte plats. Så att det där tiden att sätta sig på en buss och åka till Gävle för att dansa tog... Ah, jag hoppar väl det då. Men då sökte de då
till roller till damorkestern i hetaste laget som skulle sättas upp på Cirkus i Stockholm. Det var Vicky von der Lanken nöjesproduktion tror jag heter. Heter det det? Det var det Björn Schiff som är, va? Ja, Björn Schiff, Johan Ulveson, Regina Lund. Det är rätt heta namn. Ja. Och så får jobba Lasse Brandeby. Var han med också? Åh, fantastiska människor. Ja, alltså vilka människor. Ja, så hamnade jag med i. Jag kom vidare i audition och så fick jag rollen som Emily. Fräckt. Ja, my god. Och så jobba med sådana rutinerade människor direkt. Alltså jag får rysningar än idag, fast det är så länge sedan. Alltså jag blev inspirerad varenda föreställning. Vi gjorde 5 föreställningar i veckan. För fullt hus i Cirkus, det är väl 1200 pers. Anders Berglund med 12-mannabandet i diket. Och så vi, damorkestern, som spelade uppe på scenen. Alltså det var... jag svär lite, vilken jäkla grej. Och så får komma med i detta. Ja. Och så jag älskar att stå på scenen. Och så var det lite stepp, lite dans, koreografi, spela och dansa samtidigt. Var det sax du spelade då? Ja, då spelade jag allt sax. Ja, vilket var det första instrumentet du spelade någonsin liksom, som du lärde dig spela? Var det blockflöjt? Ja, det var blockflöjt. Om man bortser från kastruller och skedar så var det blockflöjt. Ja, sked är ju ett instrument också faktiskt. Ja, det var blockflöjt. Och så gick jag över då till tvärflöjt och saxofon. Om du nu skulle säga att du spelar instrument, då spelar du idag. Kan du spela? Tvärflöjt. Ja, jag kan nog riva av någon låt på blockflöjt också. Jag spelar lite dragspel. Jag spelar brukspiano, saxofon, och då är det ju allt tenor och bariton. Jag har en sopran, men jag är icke bra på det. Det är intonationen som inte funkar. Är det skillnad på att spela de olika varianterna där? Alltså? Ja, det är det. Vad är det som är skillnad för den som har blåst i en sax en gång, som jag har gjort? Jag fick en sax, fixade i ordning den, och så ramlade den ner 4 meter och gick sönder. Crash boom bang. Ja, precis. Ja, nej, men det är ju storleken kanske på munstycket som är det. Så att ambisyren, som man säger, ambisen i läpparna, alltså muskulaturen, jobbar ju lite annorlunda då. Aha. Så man får ta i mer ju större den är, eller? Eller får du forma munnen? Eller? Ja, precis. Ja, okay. Trumpet har ju Maria spelat för en evighet sen, eller något sånt. Fast hon är mycket yngre då. Och då kan man ju dra en parallell mellan trumpet och trombon. Alltså det är ju, trumpeten är ju mer spett, kanske pressa läppar, antar jag. Och så trombon är ju genom att det är större munstycke. Ja, okej. Okay. Och så låter ju då en alt sax ljusare än en tenor. Eller, ja. Bra där. Ja, ja. Men du, när du uppträdde tillsammans med Drifters, då hade du med dig 2 saxar? Tre saxar. Allt tenor och bariton. Du hade alltihop det med dig? Ja. Så flöjten. Flöjt med? Och dragspel. Det är ju lika mer instrument att släpa på än vad de andra hade ju. Ja, kanske. Ja, det beror på om man räknar trumsetet. Ja, okej. Okay. Ja, det är många delar där förvisso. Ja, många delar. Ja, men jag hade nog gärna lärt mig att öva gitarr också. Ja. Faktiskt. Det hade ju varit hur cool som helst att kunna det. Tyvärr gör jag inte det. Nej, du hade ju inga gitarrer. Jag kan bara skylla på tiden, för intresset brinner. Ja, jag har en gitarr. Och det stod väl 4 eller 5 stycken där borta? Det är en gitarr, 2 gitarrer till som är Linus faktiskt. Aha. Sen är det en bas där som är Linus. Men sen har jag en bas bakom också, en rosa. Den köpte jag ju bara för att den var rosa. Ja, men det är ett argument så gott som något. Älskar rosa. Men Peter, du har ju 3 gitarrer, 3 ukuleles, en basukulele. Ja. Hjälper det? Ja, men nu går vi vidare. Den där gitarren. 3 gitarrer. Jag har nog 3 elgitarrer och 3 akustiska gitarrer. Ja, okay. Men den köpte jag ju. Det var lite roligt för att jag gjorde ju reklamsnutten till Dansbandsbrudar när den skulle släppas på tv. Ja, just det. 2015 tror jag det var. Ja. Den finns fortfarande på TV4 Play. Ja, det gör den kanske. Mm. Ja, vad kul. Det var roligt. Mm. Och då gjorde jag en reklam. Jag vet att den gick på bio, men sen så blev det ju en annan vignett, eller vad man säger, när själva serien kom igång. Ah. Då var vi alla tjejer med.
Men jag gjorde faktiskt den, det var skitkul. Och då slutade den med att jag stod, då öppnades bio, eller, ja, ridån. Ja. Och så stod jag där och jammade loss. Ja, just det, inom citationstecken, helt tyst. Låtsades ta akkord, shit och så. De kom ju se att jag kan spela gitarr, men jag gjorde det. Det var skitkul men, faktiskt. Men nu har vi kommit in på filmstjärnestatusen här då. Att du har ju faktiskt varit med i Dansbandsbrudar och Dansbandstjejer, som är den senaste produktionen som gick i januari. Ja, en dokumentär. En dokumentär med dig, Carolina från... Carolinas. Herregud, vilket stopp det blev. Och så har vi Sandra från Martinez. Jättebra film och jättepositiv för dansbandsvärlden tycker jag. Jättebra filmat och redigerat, vad säger man, producerat kanske, av Mats på Film Direkt. Precis. Och det syntes att det faktiskt var kul och inte, ja men det var verkligen så det känns när man är på dans och som det framställdes där. Ja, jätteroligt att få chansen att vara med. Tyvärr då blev jag, det var min tur att filma, då kom ju pandemin så att jag hann inte göra särskilt mycket och sen så blev det inte något nytt med bandet och Drifters lägger ner i samma veva, men jag fick ju ändå vara kvar så att jag är jätteglad och tacksam över det. Men det är en av de få filmerna som är riktigt positiv för dansen och man får se lite grann den osminkade verkligheten. Och då menar jag inte att ni inte hade smink, utan, vilket ni kanske inte alla hade. Men just att det inte bara är en, man står framme på scenen och uppträder, nej, utan man har ett liv vid sidan om och man ska dit och man ska rigga och man ska där nere därifrån. Mm. Men många av grejerna som visas med dansband är lite förlöjligande, lite töntiga. Varför är det så? Ja, jag tycker det är bra att du tar upp det, för att det är tanken jag också har haft. Det har varit mycket som har visat så blir det den här töntstämpeln. Mm. Och den där töntstämpeln har ju vi i den här genren fått brottas med i alla tider egentligen. Det är liksom... Ja, men det är konstigt, för det är ju så populärt. Ja, och det är ju, precis. Det är lite grann som om man tittar på Böda, filmerna om Böda eller Rullare, de är ju för sig gjorda på Kanal 5 och de jobbar tydligen med att man ska förlöjliga folk till viss del, i alla fall den produktionen, de produktionerna. För där, vi har ju kompisar som har varit med där och de klipper ju så konstigt så att det blir liksom förlöjligande och töntigt utav det. Ja. Men just dansband, där är det ju, för jag brukar säga, 50 000 människor som går ut och dansar varje helg, i normala fall då. Men alla är ju inte sådana så att man bara festar loss eller bara tycker att ja, jag måste ha det här på mig eller vad det nu är. Och så att det blir löjligt utav det. Nej, jag tycker det är jättetråkigt att i modern tid ska behöva liksom, ja, stå upp med plakat och säga, jobba för sitt intresse, genre eller det man jobbar med. Hur reaktioner får du när du säger att du är med i dansband? Det beror på vilket sammanhang faktiskt. Men är det bland musiker och sådana saker, kanske andra genrer då, då är det ju lite att man blir tittad på, okej, kanske ska jag byta ställe och prata. Alltså är det så illa? Det har hänt någon gång faktiskt, men det var länge sedan kan jag säga. Men det har hänt att, okej, där försvann alla. Det var precis som man hade pesten. Va? Ja, helt sant. Det borde ju vara lite tvärtom kan man tänka, eftersom de som spelar i dansband ofta spelar så in i Norden många timmar. Ja, ja faktiskt. Och många olika genrer egentligen, för du spelar ju, det är ju inte bara en sorts musik, utan många spelar ju covers och man spelar dem i olika tappningar och... Och idag, alltså, eller förr så tyckte man det väl var töntigt på grund av kanske lyrics, alltså texten. Men om du tänker efter så finns det ju mycket pop och slager som hade så lite sådana texter alltså, som man nästan kunde dra på mungipan i samma tidsaria liksom. Men... Sen kom väl det här med kläderna och det har ju lite grann också med
för att man skulle få dra av kläderna. Jag är inte dra av kläderna. Det kanske var en del som önskade i för sig. Ja, det har ju hänt också. Ja, jag hörde Christer Sjögren var inte så nöjd med sina kläder. Såg jag i något av programmen som var att det var obekvämt och det var trångt och det var svettigt och det var ingen luft alls. Men det skulle ju vara en utstyrsel som man för att kunna dra av det lite i deklaration för att det skulle bli en arbets kollektion. Ja, just det. Så var det ju fjädrar och vad det nu kunde vara. Inte bara 15 cm höga klackar med massa fina stenar på då. Nej, precis. Den, som Erika har. Den har jag. Ja. Nej, men hallå, titta på Kiss då. Ja. Varför får de ha läder och nitar och platåskor och varför, ja men fast det finns ju i alla genrer. Mm. Men just det dansbandet liksom ska ju vara så himla töntigt. Och vi jobbar då alltså, nu sitter jag inte hos, jo, det är nästan så jag vill slå på bröstet för dansbandsmusikerna. Vi kör för skjutsingen bussen själva. Vi åker hur långt som helst, flera hundra mil. Och äter på tokiga tider. Kanske ibland finns det inte ens husmanskost att få tag på. Det blir skitmat, skåpmat. Kommer fram till stället och ska rodda själv. Ganska så jobbigt för både kropp och själ. Soundcheck. Och så får man en... nu är det lite annorlunda idag, men på en del ställen som kanske inte har chans att kunna bjuda på en bit mat eller en kall sallad liksom, så är det ju den där formfranskan med en svettost på en gurka som är så blöt som man kan simma. Och så ska vi leva på detta. Och så ska du göra ordning dig och sen ut på scenen och jobba i 4 timmar. Sen ska allt riggas ner, bubbas in i bussen och så resa till nästa ställe. Så det är ju en arbetstid som liksom... det är ju... många timmar den. Ja. Och varför mobba och klanka ner på dansbanden när vi är så starka? Mm. Vi sjunger de här 4 timmarna. Eller effektiv tid då, 3,5. Eftersom det är först 2 timmar dans, 1,5 timme paus och 1,5 timme till. Mm. Sen ska du ju sitta ner och ta hand om din publik. Och prata. Och i trött. Liksom när du är trött. Mm. Men det är det finaste som finns. Man orkar ju. Men jag tycker det är så onödigt att klanka ner på våran genre och tycka att vi är så förbaska töntiga när vi är så starka. Ja, för så otroligt duktiga musiker det är i branschen. Det är ju det är få genrer som har sån stor bredd på det. Ja. Och som kan så mycket. Mm. Så ja, nej, jag förstår inte. Och sen är det väl lite grann, eller var i alla fall så på 90-talet när vi började dansa, att vissa hade nog hellre spelat hårdrock, men det fanns ju ingen publik då får man spela dansband istället. Ja, ja, men det är väl klart, det kan, ja, så kan det väl vara också. Men sen glömmer man ju också det här, vad tänkte jag säga nu? Kom jag precis av mig, men det får du väl klippa. Det är inte så roligt. Det är en lång paus. Och jag hade något jättebra. Det kanske kommer fram så småningom. Ja, det gör det. Men jag tänkte på det här, men när ni sitter på scenkanten och pratar med er publik, brukar du känna igen folk från gång till annan? Ja, det gör jag. Jag kanske inte kan namnen på alla, men jag har en... killarna tyckte att jag var lite för nära. Men jag är sån. Jag bjussar på hela mig. Liksom. Men det är nog det här att jag är så himla starkt jag är beroende av människor. Jag har behov av och det gör ingenting om att det är de som behöver prata eller de som behöver ha sällskap eller sånt. För jag får ju det på samma sätt. Liksom, på samma tid. Men jag gav mycket tid och mycket av mig själv till min publik. Och det tror jag var ett av våra starka kort. Faktiskt när vi var ute på turné. Och den här turnén, nu kom jag in på det som jag glömde. Det här att vi skulle orka. Dansbanden gör ju det här kanske ibland 16 dagar i rad. Mm. Alla dessa timmar. Alla påfrestning på hals.
stämband och ork i själ och alltihop. En popartist kanske flyger och då oftast så uppträder man inte samma dag som man har rest i aircondition för att det torkar ju ut ett stämband. Vi gör det va? Jaha. För jag vet, jag körde för Tiffany några gånger när de spelade på. Ja, det var också forntiden, 90-talet någonstans. Och då så var det ju sommar och det var varmt och så sa jag, har ni ingen AC liksom? Ja, men vi vill inte ha igång den för det kan förstöra rösten. Ja. Och jag trodde de skojade med mig. För vi satt där och svettades allihopa istället och vi tyckte det var jättebra för rösten skull. Mina killar, när det var långa turnéer, det var ju oftast under sommartid som det kunde vara väldigt påfrestande och de har varit så otroligt snälla och omtänksamma måste jag säga. Så då har de ju inte satt på aircondition i bussen och suttit och svettats istället för min skull. Och jag har ibland när de behövt verkligen, nu måste jajamän, då går jag och duschar ner en handduk och fuktar ner och använder i ansiktet, sprutar vatten där jag sitter och sådana saker så att det ska vara lite fuktigt. Alltså det blir så. Mm. Vad är det som händer? Äta äpple. Vad är det som händer? Med... Slemhinnan. Ja, det är ju slemhinnor i hela kroppen egentligen. Men slemhinnan runt i framkant på stämbanden måste ju vara fuktig. Och det är ju våran valla om man säger så. Mm. Att det ska bli lätt att sjunga. Så att den torkar är den ut då? Torr, det är ju precis som att åka utan valla i tö. För Gundersvan liksom. Mm. Mm. Det går inte att komma någonstans. Och det är fruktansvärt slitsamt. Och då kan du skada stämbanden. Mm. Det är precis samma sak. Jag vet att ni är dansare och älskar när arrangören slänger ut kaffe, mjöl eller i värsta fall dansvaxet på golvet. Och självklart så tar jag hänsyn till att inte ni ska skada er kropp. Men det är ju bedrövligt för oss som står i detta och sjunger. Alltihop där? Ja. För att det torkar ut luften? Mm. Men det här är röken som de kör ibland då? Ja, vi körde inte röken vi. För att det också är dåligt för stämbanden, eller? För det har vi ju reagerat på ibland, att det är väldigt svårt att andas. Ja, fast, ja, det gör det förr i tiden. Ja. Idag är det ju vattenbaserad rök. Men jag kan tycka att ibland ändå att det kunde kännas, är väl någon slags ämne ändå som gör... Det får en rejäl kanske luftfuktare. Mm. Mm. Jajamän. Den skickar ju ut dimmoln istället. Ja, precis. Bara tumma, hänger droppar i taket. Ja, men det är ju från oktober månad fram till vår så är det ju luftfuktare som gäller. Det är det? Ja, ja. Så att du får... Det är jättebra i ett sångrum till exempel när man undervisar eller har i sovrummet. Men hur länge påverkar det om du har suttit i en bil med AC eller så? Hur länge påverkar det stämbanden efteråt? Det vet jag inte egentligen hur det påverkar i längd, alltså tidsmässigt. Men det är ju det att du sjunger på det, du antastar ju stämbanden. Även fast du värmer upp och så är de torr då liksom, att du får ingen valla. Och så sjunger du då i väldigt lång tid på detta. Det är det som kostar slitage. Inte som vi andra som bara är bra på att sjunga när vi sitter i bilen då. Ja, bra kanske jag säger, men vi gör det. Som bara tror att vi kan sjunga. Sjung i duschen, det är ju ett perfekt ställe att sjunga i. Nej, det var ju badet typ. Okay. Ja, är det därför jag säger att man sjunger i duschen? För att, jag tror det var för att ingen hörde. Ja, men det är ett perfekt ställe att sjunga upp i, värma upp. Ja, okay. I duschen när du duschar. Ja. Jajamän. Mm. Jättehett tips. Jag har pratat med en som också var sånglärare. Hon sa att alla kan sjunga. Ja. Stämmer verkligen det? Ja. Okej, okay. Kan alla sjunga så, lära sig sjunga så att inte de andra får ont i öronen? Nej, men alla kan sjunga. Och nu ska jag säga någonting som jag tycker är grymt viktigt. Alla föds ju inte till Beyoncé, eller Celine Dion, eller Stevie Wonder. Liksom. Hallå. Muskelmassan är ju byggd på... Man har ju olika mängd massa om man säger på stämbanden och i kropp. Så kroppen är ju inte heller byggd likadant i muskel. Men du är ju unik. Du är unik. Du är den enda i hela världen. Hur många är vi i världen? Jag vet inte längre. Det är för mycket, men vi säger 10 miljarder då. Ish. Ja, ingen aning. Nej, ja. Det är för mycket, men typ. Du är ensam i hela världen. Om att ha din klang. Är det inte fantastiskt? Ja, eller bedrövligt. Nej, det är jättehäftigt. Så
även om man... Sång handlar ju om muskler också. Självklart så har man klangen då som... Och liksom sambandet med örat, om man har ett bra gehör, det är ju det som gör kopplingen, om du blir bättre än andra, om man säger då. För man kan ju höra när man sjunger att det här låter för bedrövligt. Men jag vet inte riktigt hur jag ska få tonen att justera sig så att det låter bra i mina öron heller. Och så blir det lite upp och så blir det ner och sen så är luften slut. Mm. Men är det där något man kan lära sig? Ja, du kan ju bygga upp lite teknik och du kan bygga upp lite liksom... Det är precis som en idrottare. Alltså, man bygger upp muskler. Och gör du det lite grann så kan det ju bli lite bättre. Men jag tycker att... Eftersom man är ensam med sin klang och det här, så och det finns ju lite tonläge när du pratar. Det finns ju lite toner i alla fall. Så varför kan du inte sjunga? Du kan ju faktiskt. Var det en retorisk fråga? Ja, fast det är bara vissa låtar som funkar. Och vissa tonarter. För att man kan inte, jag klarar inte av att börja på alla. Jag vet när jag skulle sjunga för dig på bröllopet. Så fick jag ju lämna texten och melodin till den tjejen Helene jag pratade om. Så att hon fick ändra tonarten. Så att för det var en annan låt jag hade hittat. Vad går denna för tonart? Kan du hjälpa mig så att jag kan få den andra låten i rätt, samma tonart? Mm. Och då gjorde hon det. Men det var ju inte helt enkelt ändå. Nej, men det kan ju bero på melodin. Ja, det var halleluja, så att den har inte jättestort... den är lite tacksam på det sättet. Att börjar du på ena stället så håller du den där omkring i alla fall. Och så var det en annan text på den då. Men när man vill hänga med på vissa låtar som spelas och så bara... så blir det blir som ett tupp som gal och sätter åt det i halsen. Ja, men glädjen finns väl. Ja, jo. Åtminstone för mig, men kanske inte för oss som lyssnar. Nej, men jag har ju en... jag vill ändå påstå, jag tycker ändå att alla kan sjunga. Det har ju lite toner i alla fall. Och det går att bredda lite grann. Okej. Okay. Jag har en kör på min studio som heter Spontana toner. Och vad innebär det? Vad som helst kan hända utanför ramen. Låter jättekul. Är det för vuxna då som kommer att sjunga? Och det är en härlig skara av tjejer som... Alltså bara tjejer? Ja, då får du åka upp. Ja, det har kommit bara tjejer än så länge till den gruppen. Så du är välkommen du med? Ja, okej. Jag har haft en sån där kör förut. Och då ringde man och frågade mig, för att det blev så himla populärt. Det var i slutet på 90-talet. Det blev så himla populärt med... Vi som inte kan sjunga kören. Jaha. Ja, jag är jätteintresserad, så ja. Men om vi lägger på och så ringer du igen. Och så säger du inte det. Men inte den strofen. Så kanske jag kan ta det. För alla vi som kan. Alltså, vi som vill sjunga liksom, eller någonting. Men man får inte säga inte kan. Absolut inte när jag är med i alla fall. Inte när det gäller det. Nej, jag tycker ju inte det. Nej. Men du sa själv att jag kan absolut ingenting annat. Mm. Hon säger lite emot sig det. Ja. Ja, men jag kan sitta... Du är inte grym på jag så mycket. Jag är bra på att stå i en skoaffär. Ja. Är du säker på det? Så du tar med alla skorna hem? Ja, det händer. Det gör det, va? Det kommer ju så få 36er in till affären. Ja. Så, var det något snyggt så tog man ju undan och köpte den. Nej, men stå i butik gillar jag ju. Ja, okej. Okay. Ja. Är det den mänskliga kontakten du gillar där då? Eller ja. Är det, ja. Mm. Har du gjort det också? Ja, sommarjobbat som det. Ja. Mm, det har jag gjort. Jag har stått på Statoil när det fanns Statoil. Ja, nu kommer jag Circle K. Den sensationen är kul att jobba på. Ja, det gjorde Maria med fast det var konkurrerande. Ja, gud så roligt. Ja. Ja. Så att det här med folk tror jag. Så det är jag bra på, men jag kan lite till. Du kan lite till, ja. Men jag är värdelös på att laga mat. Än så länge. Ja, men du kunde laga paj, sa du. Ja, jag tycker om att baka lite. Ja. Ja. Men inte koka ägg. Nej, de har jag bränt upp. Två gånger har jag lagt ut delat. Det har hänt fler gånger, men två gånger har jag delat mina uppbrända ägg. Och då är det liksom så att när det är två svarta... Ja, jag har kokat två ägg. Två svarta någonting. Och så gör man så.
då har man eldat. Det. Då har man eldat och då är det, har ju, ja. Du har haft annat att göra under tiden. Ja, så har det faktiskt varit och glömt. Det gör det. Ja. I ett nötskal. Ja, ja. Men du har ju nära så vi kan köpa takeaway i värsta fall. Ja, det är bara att åka till stan och rädda situationen. Mm. Apropå dans. Du har, eller Drifters har spelat in en låt tillsammans med Tony Irving. Ja. Hur kommer det sig? Älskar Tony. Ja, det kan jag väl hålla med om. Fantastisk människa och fin vän. Ja. Ja. Nej, men vi hade, jag tror att vi kanske hade pratat om att göra någonting ihop. Och så tänkte vi ut, vi ville göra en duett och tänkte ut någonting. Vad ska vi göra? Hitta på. Men gud, vore inte roligt att fråga Tony. Leta en låt som passar perfekt. Så vi fick ju den här av Henrik Setsson och Thomas Gesson. Henrik är väl överallt. Ja, och denna fantastiska text liksom. Men han, de visste att det var för dig och Tony texten då? Skaka rumpa in samma. Ja, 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 precis. Så att vi gjorde den här duetten och fick ju chansen också att få uppträda med den i Let's Dance. Just det. Gjorde vi. Fast då blev det en lite kortare variant. Ah. Vi fick ta bort någon vers där. Ah. Mm. Kul. Jätteroligt. Alltså, vi har ju faktiskt, jag har tyckt om att göra samarbeten för att dansband är ju liksom för mig, eller för oss Drifters var det väldigt viktigt. Vi har ju inte, det är inte konkurrenter utan det är ju, vi är ju kompanjoner. Så att vi tycker samarbeten med andra band har varit fantastiskt roligt och inspirerande och sen så liksom att man kan filtrera lite över deras publik, att man kan flirta lite med andra lyssnare kanske, eller andra dansare. Ja. Så vi har gjort många samarbeten, jättekul. Jag exempelvis? Olle i Lasse Stefans har gjort duett. Två har jag gjort med han, men den första gjorde vi, då var han gästsångare med oss då. Mm. Och sen fick jag komma och göra en duett med honom. De gjorde någon 70-talsplatta med duetter. Ja. Vi har gjort Magnus Bäcklund. Mm-hmm. Vi har gjort med Skotts. Vilka har vi gjort? Det är nära till hans. Sannex. Vi har gjort med Maria i Titanic. Åh gud, vad har hjälpt mig. Vi har gjort med, ja då var det ju Jannes, men nu sjunger han ju Kjelle då. Kjelle, ja. Ja, som spelar i Black Jack. Black Jack, ja. Ja. Och Domnes. Mm-hmm. Sen har jag gjort, ja det räcker nog inte. Arvingarna. Ja, jag har gjort många duetter. Sen har jag fått gjort samarbete med Danmark. Oj. Blue Hawaii hette väl bandet? Eller kanske heter, ja. Och så har jag gjort med Skandinavia. Heter de det, Norge? Ingen aning. Stort band. Jag tror inte de finns kanske nu. Osäker där. Mm. Så jag har gjort jättemycket skoj alltså. Tycker det är skitkul liksom att få chans. Men då åker du till dem eller ni dem till dig och så ni gör den tillsammans eller spelar ni in varsitt spår och skickar till varandra? Det har varit lite olika. Ja. Daniel Lindström, första svenska idolvinnaren, har vi gjort det än. Du är med. Ser du nöjd ut? Ja, jag är så jäkla nöjd. Nej, men det var roligt. Ibland har vi sett på plats och lagt sång samtidigt. Och vissa har vi, då har jag gjort på mitt sätt och så har det skickats över. Då, så. Men inte det en liten tråkig grej att göra? Liksom skicka filerna. Jo, inte. Det är ju självklart mycket mer spännande. Och träffas. Ja, ja. Ja. Oh, ja. Det. Vi har haft den diskussionen också att vi skulle köra. Nu har vi ju kört väldigt coronasäkert och vi har ju inte kramats även om det är svårt att låta bli. Eller åtminstone ta i hand. Man känner sig lite oartig nu för tiden. Ja. När man kommer och hej, hej. Idag reagerar jag inte ens på det faktiskt. Alltså, ja, det gjorde jag. Nej.
Ja. Mm. Man vänjer sig. Jo, men jag tyckte det var jobbigt att inte få krama om det. Ja, jag kände det också. Men vi har diskuterat om att vi ska köra på distans, alltså köra intervjuer. Mm. Men det blir inte hela grejen för våran del. Och sen så är ljudkvaliteten mycket svårare att få riktigt 100, så som att det blir jämn ljudkvalitet. Nej, men det är klart man får ju en helt annan... Det blir en annan dynamik. Timing och dynamik och det är av att ses. Mm. Men har du uppträtt tillsammans med de här också och kört duetterna live? Eller är det mest med... Men Tony har ju gjort det, vet vi ju då. Men har du gjort det med de andra också? Ja, Maria och jag gjorde ju i Bingolotto. Tony och jag, eller och Drifters gjorde ju i Let's Dance och Bingolotto och Malung. Erat jubileum också, va? Eller? Ja. Oh. Ja, det var roligt. Och sen, I Vara. Mm. Sen har jag gjort Skotts. Vi har gjort några gånger. Och det var också Malung, tror jag. Och så gjorde de nog... Undra om det inte var en video vi gjorde. Eller om det var kanske reklam för deras skiva. Så stod vi ute på torget i Lidköping och sjöng lite. Ja. Men det är några jag har sjungit Molle en gång. I något dans... Vad hette det nu då? Det var ju ett jättebra dansprogram med Thomas Döjken och Elisa Lindström. Ja. Hade ju, dansbands... Nej. Ja. Jag vet inte vad du menar, men det kom efter dansbandskampen. Mm. Ersatt väl det. Mm. Jaja. Dansbands. Kasper gjorde jag ju... vi fick ju uppträda på Guldklaven. Mm-hmm. Med duetten. Vad roligt. Ja, det var ju lite spännande. Han hade ju kilt på sig. Så jag kommer ihåg en pressbild blev ju när jag hade dragit upp lite så här, men jag visste inte om han var bar under, för jag kom aldrig till någon kant liksom. Så jag vet att jag stannar upp där. Och den blicken och när jag håller där, det blev på bild. Så jag kan läsa av som vet hur jag... Undrar om jag kan hitta den bilden. Ja, det var roligt faktiskt. Mm. Mm. Det hade slutat ännu roligare. Ja, det hade kunnat gjort, man vet aldrig. Dansar du någonting själv? Jag? Ja. Ja, men gud, jag älskar att dansa. Vad för något? Nej, men jag har ju dansat gammaldans. Mm. Mm, och det har jag tävlat i. Mm. Upplandsskottis. Tillsammans med min klasskompis Torbjörn Karlsson. Vi tävlade faktiskt 10 år, tror jag. Oj. Ja, och så gjorde vi Lillhambon heter det. Hälsingehambon kom vi aldrig till. Men Lillhambon heter det för de yngre då. Ja, okej. Okay. Jättekul. Och mamma och pappa, mamma har ju varit dansinstruktör. I gammaldans. Kallas det det? Ledare, dansledare, säger man. Vilket som. I gammaldans. Mm. Och de har ju tävlat i även andra danser. Vad är Hälsingehambon och Upplandsskottis och så är det väl, vad heter det då? Polska, nej, vad sjutton heter det? Inte polka. Polka. Utan, vad heter det? Polka. My God, inte polka. Nej, inte polka. Nej, den långsamma. Nej, men my God, vad knäpp jag är. Åh gud, vad roligt. Jag tänkte på slowfox. Heter det polska? Jag vet inte. Jag vet inte. Men apropå slowfox, som jag kom in på. Mm. Let's Dance. Åh gud, det hade varit... Tittar du på det? Älskar, ja! Ja! Skulle du vilja vara med? Oh. Jag trodde det var ett ja. Hon ser väldigt salig ut. Ja, jag vill lära mig... Jag dansar lite på väldigt låg nivå. Men när jag jobbade i Söderhamn så dansade jag med en kille som spelade då på kulturskolan. Jättefint tvillingpar var det. Det var Anna Salin, alltså Salén, sångerskan. Hon flyttade till Stockholm och jag tog över. Något sånt var det. Nej, men jag dansade en liten kort period, så dansade jag debutantklassen med cha-cha och samba. Jaha. Men jag kommer inte ihåg ett skvatt, kan jag säga. Men mitt hjärta
hjärta och min själ vill. Så att jag borde gå på Helens dansskola och dansa lite latin. Ja. Det är drömmen. Men drömmen att få komma med i Let's Dance, ja, självklart. Att få vara med en gång med en sån fantastisk danspartner som lär en dans. Och bara få kliva i de här fantastiska paljettdressarna. Ja, det har du ju aldrig haft på dig tidigare. Älskat. Alltså tänk, oh my god, att få sväva runt på ett dansgolv med en partner som verkligen kan göra en till Cinderella för en dans på 3 minuter, eller vad är det? Ja, det är minst 2 avsnitt du får vara med på. Går man vidare första gången? Ja, där åker ingen ut. Då hade jag fått vara med 2 gånger i alla fall. Minst. Och så hade man haft den här perioden innan att träna. Ja, alltså jag hade gått all in, kan jag säga. Jag vet inte om jag kan. Jag har ingen aning om jag hade... Men jag hade gått all in. All in. De flesta kunde ju inte innan. Ingmar Stenmark kunde absolut inte innan. Han vann. Mm. Mm. Och så hör jag att Tony sen... Det är oförskämt. Fast han brukar inte vara så farlig numera. Nej. Han har blivit mer mänsklig nu. Nej, men det hör till. Ja, men, hallå, jo. Det måste vara någon. I alla program, det är det ju Idol också. Det är alltid någon som ska vara lite vassare. Ja, fast han har... Fast han gör det med hjärta. Ja, nu, ja, men i början så var han liksom... Tyckte du det? Ja, det tyckte han själv också. Det var lite vass. Det tyckte han själv också. Ja, så att, ja. Men han tyckte det var en show och det är coolt när man drar publik och får rubriker och så vidare då. Mm. Men nej, jag tycker att han och... ja, det är bra team är det. Mm. Och det, ja, jag har också en dröm där, men jag vet inte riktigt hur jag ska komma dit. Jo, det kan du. Ja, visst, absolut. Vad drömmar kan man. Ja, men varenda år så säger jag till Laura ut och säger, om det är så att det inte kommer någon partner, så hör av er. Jag kommer imorgon. Jag kommer direkt. Eller ikväll. Nej, men det hade ju varit jätteroligt, ja. Såklart. Mm. Dansar du Bugg och Fox? Ja, men jag dansar väl lite, om man säger, kan man säga? För husbehov? Ja, Bugg. Jag följer gärna, alltså jag kan inte så mycket, men dansar man med någon som kan verkligen, så ja, men det är klart att man kanske sätter någon planering som om du skulle bjuda upp, så skulle jag nog kunna följa i alla fall ganska bra. Men om det kommer något som man inte hajar, då hade jag nog förstört den. Då gör man det 2 gånger, så kan man det andra gången. Ja. Så. Eller 3. Så kan det vara. Blir man ofta uppbjuden så som när ni har paus med bandet? Om du sitter vid kanten så där, blir du ofta uppbjuden av andra killar då? Ja, pausen, det fanns inte tid till att dansa då. Det pratade jag igenom. Jag hann nästan inte in och dricka vatten och få en bull i magen eller kissa, kan jag säga. Så att det var det lilla av pausen man fick. Det behövde jag gå och skvätta. Och sen så sjunger du nästan hela. Ja, men till en början så gick jag gärna ut och dansade på, om jag var ledig någon låt. Det är ju inte ofta, för att jag körade ju, spelade sax eller dragspel eller flöjt på, om killarna sjöng. Så att jag hade ju inte, men jag hade en låt ledig. Och då dansade jag gärna. Men sen, det var när vi var ganska så, när det gick väldigt bra för Drifters och vi var ganska heta, då, om man får säga så, ja. Så blev det lite tokigt liksom, att folk klaga och du ska bara, nej, du vet vad din plats är, och det var... Va? Ja, det blev mycket sånt. Hallå, kom inte och konkurrera med kararna. Och, ja, och jag tyckte det var en grej för att vara nära, och jag tyckte det var bara roligt att få kliva ner och ta några steg. Ja, att man inte är något proffs. Och den virvlar runt lite grann. Men nej, det gillades inte riktigt. Och när det började bli för mycket så sa vi att Erika går inte ut och dansar. Men andra dansbandsånger ska jag få gå ut och dansa, om man säger. Så jag var lite sotis på det. Samtidigt så förstod jag beslutet att men okej, då får det vara sammanfallad. Så jag dansade inte. Så det var lite... Det var ju jobbigt rent själsmässigt att behöva säga nej. Ja, det var för att både snygg och trevlig sångerska och kan dessutom dansa. Det kan ju bli lite för mycket konkurrens för de andra damerna.
Ja, men okej om det var ett ställe där det var fullt med damer och det var lite för få killar som var ute och herrar och dansade, så kan jag väl... Ja, då... Jo, fast det rör sig om en låt. Ja, precis. Det är liksom inte en kväll. Men och ibland dansade jag ju medan jag sjöng. Ja. Så det hände ju att jag dansade en del. Men ja, nej, men det blev någonting, så att jag slutade. Men däremot så kunde jag lova ibland, för med på en kryssning, för att då är det ju någon stopp, eller om det är någon stoppdans, så kan jag dansa när andra bandet spelar. Mm. Eller så gjorde jag det lite grej, faktiskt, så gjorde jag lite sån grej när det var dagsspelningen. Då tänkte jag att jag gick gärna ut på golvet och sjöng och satte mig knä hos någon som såg lite ensam ut, eller någon som tycker om drifters väldigt bra, så liksom får den där kontakten. Så jag satt gärna ute i vad säger man då? Ja, i salongen. Aha. Och sjöng. Så det gjorde jag ibland. Det är bra med trådlösa mickar. Mm. Och så är det väldigt bra när man börjar få minnesförlust, så gjorde man bara sådär. Det är tur. För folk gör så. Det är därför det är sådär allsång man lämnar över micken. Hur var det nu? Ja. Ja, det är så det funkar. Ja. Men förr var det ganska vanligt att musikerna, både sångerskarna och musikerna, var ute och dansade lite grann. Ja, men det tror jag att det är egentligen. Det kanske är snällare idag. Men när vi var som störst, liksom, när det var mycket, då var det inte bra. Och det blev dålig stämning, så att jag fick hålla mig på scenen faktiskt. Men du som är trevlig och hela bandet har en trevlig attityd, och är det mycket skit man får? Mm. Det är det. Mm. Helt obegripligt i min värld. Mm. Då behöver man ju inte gå dit om man tycker att det är någonting. Nej, men en del tror jag mår bra av att kanske få klaga lite. Okay. Ja, verkar så. Jag är så himla... Jag är en sån där som verkligen slåss för det. Att få klaga. Medmänsklighet. Nej. Man får tycka... Jag är uppväxt i alla fall. Okej, det kanske är gammalmodigt. Men min mamma och pappa sa alltid till oss i familjen: det är ett fritt land, vi får tycka precis vad vi vill. Men man får inte säga vad man vill. Mm. Där måste man fatta liksom timing, eller ordval, vad det nu är. Man får inte säga vad man vill, men däremot kan jag komma hem och säga sen si och så. För att då är det ju inte ett påhopp. Nej, precis. Men det är faktiskt ett påhopp. Om du kommer fram till mig när vi har jobbat, åkt den här bussresan, trötta, kanske hungriga magen, äter lite dåligt, man fiffar och försöker styla i en och en halv timme, om man säger, med dusch. Och jag går ju inte ut på scenen om inte jag tycker att, nej, men jag duger väl nu. Tycker jag att jag har en fin klänning eller en fin byxa eller blus eller vad det nu kan vara. Höga skor. Och känner mig behagligt att gå ut på scenen. Ja, jag är ingen Isabella Skorupko liksom. Man gör vad man kan med det man har. Och så ska jag sjunga i 4 timmar och vara glad. För det begär ju ni också. Mm. Även om det har hänt saker i familjen eller någonting. Jag är kanske sjuk. Mm. Det kan ju vara hemska saker som har hänt. Så ska jag ju le hela tiden de här 4 timmarna. Varför kommer man fram antingen precis när man kommer ut på scenen? Då har jag mina 4 timmar kvar. Och jag... liksom, åh, herregud. Någon gång så... Gör de så? Liksom, det har hänt så många gånger att man visar tydligt och klart. Och då, ni vet ju folk hur vi fungerar. Tyckte de, nej men gud, det är någonting som, gud, måste vara, usch, det är nog klänning i veckan. Då tycker jag ju likadant. Mm. Det sprids ju så här. Det är ju jättekonstigt. Eller komma fram i pausen och knäa mig fullständigt och säga, hur kan du se ut på det där viset? Ja, men vad då liksom? Ja, hallå, du brukar ju ha klädning med sånt på, eller... Ja, hade jag rakt hår skulle det vara lockigt. Hade jag kort lugg skulle det vara lång. Hade jag lång lugg skulle det vara kort. Liksom, det var alltid... Alltså, är man 500 pers eller fler eller mindre... De där ute har ju
alla vi har rätt att tycka olika, och det är väl tur. Annars hade vi ju valt samma man eller samma kvinna. Vi hade alltid, alla hade samma jobb. Alltså vad konstigt. Ja. Och men det måste ha varit många fler som kom fram och berömde saker istället, eller? Ja, men vi kanske inte är så bra på att berömma. Självklart kom det beröm, men det var alltid den här som slog ner en. Det är den som sätter sig. Det är den som sätter sig minne. Jag vet inte, jag var så stark faktiskt i början. Men jag tror att det var, jag tror, och tänk på det så många gånger. Det var när jag blev gravid och när jag har fått barn. Som allt kom bara puff, puff. Och jag har säkert fått mera sånt som gjorde mig ledsen innan. Fast man kunde på något sätt, inte kaxigt, men ah, det där gör jäkligt ont, men man försökte gå vidare. Mm. Och sen kunde ju killarna, var ju fantastiska på det viset. De tog ju hand om mig när de såg och hörde. Ibland var jag ju ensam på scen och då blir man ju rätt utsatt. För då har killarna redan hunnit in och börjat fika och jag sitter kvar och pratar. Och så får man någon där. Då är ingen som kan hjälpa mig och försvara mig. Eller i början så försvarar man ju inte, man bara tog emot. Men de där blåtirorna som man fick under åren, de gjorde ont sen. Och jag tror att jag blev känsligare när jag fick barn. Då gick det inte, och då vågade jag börja säga emot. Och det gillar man inte, så det. Då, jag tror att då följde lite publiksiffra på oss ibland, du vet, på ställen. Sådana saker, jag tror faktiskt att det kan vara, ha varit med det att göra. Och jag satte mig ner en gång, jag tror att det var i Valje, jag kommer inte ihåg. Och det var jättemycket folk. Och så kom någon, men kom en stund ska jag säga. Jag hade ju aldrig sagt till dig, om du gillar att dansa i den där skjortan eller danströjan, för att den är skitskön att dansa i, eller den svettas man inte i, eller vad det nu kan vara. Du har ju satt på dig den. För att du tycker att du duger i den. Du är fin i den. Och du tycker att den är vansinnigt skön. Jag skulle aldrig säga, gå ut på dans. Tänk om jag släpper micken och går ut med. Nej, hur fan kan du gå ut i en sån där på dans? Hallå, ser du inte hur du ser ut? Skulle inte du bli ledsen på mig då? Det är klart man blir. Ja. Mm. Men vad gör det för rätt? Vad har du för rätt då? På andra sidan och göra det åt mitt håll. Mm. Det, jag fattar jag trodde inte. Jag förstår inte. Det säger så. Jag förstår inte det. Att man får. Däremot det. Så tycker jag att det kan vara lite oförskämt när man tycker att något ljud inte är bra på banden. För det händer ju ibland. Ja. När man står där ute. Liksom, och det är ju inte alltid ni själva märker det kanske. Nej. Och då tycker jag att det är taskigt att inte säga till. Absolut, utan gå och säga till de andra liksom, men vad det låter illa idag. Liksom, kan de inte? Utan då är det ju bättre att gå fram och säga att ni behöver helt göra det. Någonting. Det låter inte som vanligt. Liksom. Och det är jättebra tycker jag. För att då har man ju, det är ju ni som är där ute, vi har ju gjort soundcheck i en tom lokal. Precis. Och då så kanske man har gjort det med tanke på att det ska vara mycket folk. Och då kanske det behöver ändras lite under kvällen. Precis, det är svårt. Mm. Och det är svårt att kliva ut och göra någonting åt det under tiden. Det har hänt också att vi märker på scenen, men nu, vi får nog, då hänger ju Ron av sig gitarren och går ut och fixar till. Men då är det ju bra att man kommer fram naturligtvis. Ganska pinsamt. Men... Ja, det är lite jobbigt att komma fram. Jag tycker det är jättejobbigt. Vad har ni för ljud idag? Vadå, säger han då? Ja, det låter bajs. Ja. Och där är det också svårt för dansbandet. För att det är ju ett rum vi spelar, alltså rummet, danspalatset eller en lada eller vad det nu kan vara, loge. Det är ju, eller en krog, folkpark. Alla rum är olika och det är klart att ljudet är annorlunda. Så att den här soundchecken kan ju ta tid ibland och sen kommer folket på det. Så det finns kunskap, men ibland så kanske man misslyckas och då måste ju publiken komma fram såklart och säga till. Ja, och det gör man ju på ett bra sätt. För bandet man vill... försöker ju i alla fall. Jävla ljud, då förstör man ju stämningen. Man kan ju säga, ursäkta mig, men det är någonting ni kanske borde kolla. Ja. Eller det är för högt eller lågt, det är ju väldigt lätt att säga. Då är det jättelätt att ändra på regeln. Men det där är att jag... Men det är ju inget personhopp.
Nej, eller personligt påhopp. Nej, det är det inte. Utan det är ju att skapa kvällen tillsammans och hjälpa varandra. Banden vill ju förmodligen inte spela med något dåligt ljud heller. Utan nej, de vill göra sitt bästa inte. Utav situationen. Och sen kanske det är lite skillnad på hur man lägger upp det. Och vissa lokaler har jag hört är katastrofsvåra att få i ordning på. Det gick aldrig liksom på vissa lokaler. Men då sa jag i alla fall det här. Hur skulle du känna? Alltså, jag skulle ju aldrig göra så. För du har ju gjort dig fin till ikväll. Annars hade du ju inte... Det hade ju inte kommit om du inte kände dig någorlunda skaplig liksom. Så varför? Så det, och jag gjorde faktiskt en grej. Jag bloggade ju då när vi var, hade fått Jamie, så var, hade ju vi en Jamie on tour period där. Och då bloggade jag också då. Och då hade jag skrivit en blogg som jag inte vågade sätta print. Mm. Och det var just om det här att nu får det banne mig var nog alltså. Det måste gå att mötas ändå. Och är det så illa att jag är så jäkla ful då, så då får du välja ett annat band. För jag kan ju inte... vad ska jag göra? Jag kan ju inte ändra på mig. Nej. Det är den här jag är. Den tycker jag du ska fortsätta vara. Mm. Ja, men vi måste tänka lite medmänsklighet. Och då gjorde jag en blogg som jag inte vågade pränta. Och så jobbade jag då i radio som sidekick. Och då hade vi med... Vi hade en uppgift... topp tre eller diss tre. Och jag hade alltid toppat, kanske man fick ta med sig vad man ville i den här listan. Och så blev det diskussion. Det var jättekul. Men den här gången hade jag var ganska nervös, för jag hade med mig en disslista. Men introt på det här var ganska långt. Så jag berättade hur mycket jag innerligt älskar mitt yrke, mitt möte med publiken och allt fint. Men det finns en baksida. Och då dissade jag i första hand, tror jag, om det är rätt. Och så var det nog formfranskan som jag var ganska less på efter alla dessa år. Det kanske, när man äntligen fick en limpa mos på, så var det ju lyx. En annan smak. Eller vissa ställen har ju mat och så. Men det var ju ganska så populärt med formfranska. Är så less på formfranska. Då får man pan med rosta kanske då, så det blir något annorlunda. Så jag dissade den, och sen så dissade jag då det som gör det svårt för mig att sjunga då, dansvaxet eller att man preppar. Men jag förstår att man måste göra det för dansarnas skull, för att få ett bra glid och behålla kroppen så att man inte får skador. Men det, för mig bara, för att få dissa lite, så är det ju bedrövligt. Och sen så sa jag, nu får det banne mig vara nog på de här jävla, sa jag faktiskt i radion, kommentarerna. Nu får vi börja tänka mer mänskligt. Och i samma sekund, jag känner hur jag liksom sväljer och stakar mig i det här när jag berättar. För det är så jäkla känsligt. Det är så mycket som bubblar upp. Och just då så jobbade med många programledare i P4 Skaraborg idag. Men det här var Torbjörn Borg. Och när jag är klar och tittar upp, står han med tårar i ögonen och... Det är liksom bara stannat av. Så vi tittar ut i glasrutan och hela redaktionen har släppt sina tangentbord och sitter helt, alltså fattar inte, alla har lyssnat på detta och fattar inte vad är grejen. Jag åker efter mitt jobb och hämtar Jamie på förskolan. Och när vi kommer därifrån och backar ifrån parkeringen, så är detta nyheter. Oj. På radion då. Och då åker vi hem och jag åker, tar upp datorn, ändrar bara några grejer som var fel i datum. För det här var ju en gammal blogg som jag hade skrivit för ett halvår sedan. Ändrar lite så det stämmer för dagen. Print. Sen har jag aldrig mer bloggat. Alltså. Det gick inte mer. Nej. Jag kunde inte forma någon blogg. Jag var helt uttömd. Det var så jäkla skönt att bli av med detta. Hur jag tyckte och kände. Jag fick så mycket brev ifrån Magnus Karlsson. Det var Anders. Det var inte bara tjejer. Anders i Fernandos. Sannex. Och massa tjejer såklart. Hur de har blivit behandlade också. Men jag fattar inte varför det ska behöva vara så. Och självklart är det ju så i artisterlivet. Mm.
Carola har ju varit med om massor. Tänk på Agneta liksom. Det är lite grann som att det är en, ja, men du är en offentlig person, jag får säga vad jag vill till dig. Ja. För jag tror inte att de hade gått och sagt till grannen att du kan inte ha en sån gräsklippare, det måste du förstå. Du kan, nej, precis. Måste jag tycker det är så sorgligt att vi inte kan vara snällare mot varandra. Mm. Och idag när det är så himla lätt att uttrycka sig i media, alltså via Facebook och Instagram, glöm aldrig någonsin att hela världen kan faktiskt titta. Mm. Det är lättåtkomligt för vem som helst att se vad jag har skrivit. Så att det är så otroligt viktigt att vi börjar tänka på varandra. Självklart ska du få ha din stil, tycka om vad du vill i för mat och allt det här, utan att jag ska behöva klaga bara för att mig passar inte. Men man kan ju inte åka till ett, nu tror jag inte att de flesta gör det, men man åker ju inte till ett ställe, betalar en entréavgift för att gå och gnälla på bandet som man är där och dansar till. Nej. Man ska ju vara otroligt tacksam över att de här banden lägger ner all sin tid, all sin energi, all sin kunskap så att vi har någonting att dansa till. Annars blir det, Spotify-lister inte att förakta, men det är inte alls samma sak som att dansa till ett liveband. Ja. Det är... Och jag har ju varit med någon gång och som sagt och roddat och burit och grejat, och så jag vet ju att det är mycket jobb. Mm. Och man, vi var ju Tibroparken för, ja, för pre-corona. Och, ja. Och då var det ju ett band, de höll ju på att ställa in och det var på nya utrustning och det var, det tog ju dem 2 timmar och bara soundchecka för att få ordning på allting och det var felvänd poler och det var allt möjligt sånt där. Det är så mycket tid som läggs ner på det. Mm. Och sen så kan man då njuta av det efteråt och dansa och ha kul. Och sen när vi åker hem så har banden x antal timmar på sig att packa ihop. Mm. Och kanske duscha och så kanske åka iväg eller sova på platsen någonstans då. Mm. Så att, nej, var rädda om våra dansband. Ja, absolut. Absolut tycker jag. Sen, man måste ju få kunna, liksom, kunna bemöta något negativt också. Men när jo, men inte påhopp. Nej, inte personligt. Nej. För, det är liksom det. Nej, för att det... Mm. Ska jag försöka få igång min kamera innan jag ställer frågan, tänkte jag. Mm. Så. Vad är det då som gör att det är värt det? Men det är ju... Jag måste tjata om det. Mötet med er. Alltså människorna, dansarna och de som kommer bara för att lyssna. Kärleken till människor är att jag och så just att få stå på scen och göra det som en kombo liksom. Det är det som gör att man orkar. Speciellt tjejer liksom tar ju slut kanske lite fortare. Kanske ja, på grund av fysiskt, det vet inte jag, om kroppar och så slits ut fortare än vad det gör för män. Men det här ja. Nej, det är mötet med publiken som gör att man orkar. Det gör ont att åka ifrån sin familj såklart. Men i dagsläget, när det finns så mycket digitalt, man kan sitta och FaceTime och allt det där, det är ändå ganska nära. Så att, jag vill nog påpeka att det är det. Det är publiken som gör det. Och då spelar det ingen roll om man får någon kommentar som är negativ. Man får bygga upp sig, få lite tröst av grabbarna, så... Går man in i nästa match sen, dagen efter? Fast vi kan väl nästan vara överens om att man ska ge komplimanger istället för... Ja, jag menar inte att man ska slänga komplimanger över rösa än. Det behöver man ju inte göra. Men det är klart att det är roligt det är om någon tycker nackdel. Det är bra att man säger det också. Det gör folk. Och tummen upp eller någonting. Ja. Bara någon typ av uppskattande gest. Ja, det gör jag till publiken med. Ja. Eller en applåd kanske. Ja, applåder, när man får den där, det är så mycket kärlek innan. Fast det har vi förstått. My God. Det har vi förstått att det har varit problem i vissa ställen. Man kommer till ett ställe, vi kommer ibland lite sent. Och så är ingen som applåderar när banden har spelat. Mm. Och då vet jag inte riktigt om man har glömt av att bandet står på scen eller då tror att det är en Spotify-lista. Nej, jag tycker att det är lite snålt. Ja, men så, nej, men det gör ju så himla sen, mycket. Sen när vi börjar, tänker jag. Tittar vi på varandra så börjar vi applådera. Som då, 17 applåderar. Då kommer alla andra igång. Jag med och sen, sån, om jag går ut. Sen fortsätter de. Så att det är bara början. Liksom, börja några stycken. Få igång dem så att de applåderar. Banden blir bättre.
kvällen blir bättre. Ja. Fast det är som att man inte vågar, för när man står där bak och så vill man inte låta själv av någon anledning. Men om någon då börjar så sätter folk igång. Ja, vi har inga hämningar. Men jag tycker ju att när man den där applåden gör ju att vi tycker det är förbaskat kul. Det gör vi ändå, men du får ju någon slags injektionsspruta liksom. Och så blir det det här samspelet. Det är det, när man får kvällen tillsammans. Men stämningen på golvet blir också bättre när man applåderar tillsammans, för då gör man ju någonting ihop emellan danserna också faktiskt. Mm, så är det. Istället, särskilt om man har träffat någon som man inte känner och står där i en stund medan de bestämmer vilken låt de ska byta byta till. Och då är det, då har man i alla fall kanske 10 sekunder på sig innan man ska... Pinsam tystnad eller ja, var kommer du ifrån? Ja, precis. Går du ofta hit? Hur gammal är du? Ja, den är bra. Ja, det är bra. Men hur känns det om vi fortsätter med dansbandsbranschen? Mm. Mycket så där. Dansbandsbranschen. Den är ganska mansdominerad. Ja. Har du någon aning om vad det kan bero på? Ja, mina egna filosofier i sånt fall. Mm. Nej, men jag tror kanske att det är det här att efter ett tag och man är tjej och träffar någon, så blir det ju att man gärna vill vara hemma istället för att åka land. Och det vill inte killarna? Det är mer... jo, det vill man. Jaha, inte något sånt. Men det är väl på lättsammare sätt att kunna säga att det är mitt jobb. Jag vet inte. Men det måste, men som du träffade Linus, han visste ju väl om att du var dansbands. Ja. Och det var inget konstigt för han. Nej. Att jag, och då var ju vi som, alltså då var ju vi som störst också i den vevan. Mm. Så att det var ju någonting han kom till, så det var ju inget jag var beredd på att sluta för att jag träffade Linus. Han fick skylla sig själv. Ja, nej, men han fick väl köpa det om diskussionen hade kommit upp. Ja. Men sen kommer man ju till det här att det ska skaffas familj. Det är klart, det blir svårt för tjejen. Mm. Det är ju, finns ju några stycken som har haft familj on road, liksom. Jag bland annat. Lotta Engberg har väl haft barn. Kiki, Charlotte Pirelli. Och många fler. Men det är klart att det är lätt kanske då för en tjej att sluta om det blir det här familjära. Men hade du med dig Jamie och Linus, eller hade du på dina turnéer? Ja. Ja, vi hade tur. Vi fick en sponsring på en sån här husbil, du vet. Ah. Sån här lång, jättelyxig. My god, vi var ju så bortskämda. Och med logga och grejer. Mm. Cool. Så att vi åkte ju hela familjen. Jag var hemma 2 månader. Jaha. Sen var det ju familj på turné. Oj. Smidigt. Ja. Det är så vi ska på dig. Ja. Så då körde ju Linus den då och jag skötte om Jamie i bussen. Och så killarna åkte före i turnébussen. Och så sen fick ju Linus ta hand om Jamie då när det var roddning och grejer. Och ja, sen jobba. Amma innan. Oh my god. Så mycket minnen med de här... Stora bröst. Ursäkta, jag kan inte kramas nu. Jag måste på amma. Vilka konstiga, roliga minnen vi har. Jag vet en gång. Åh, gud. Sen när det var dags att försöka låta familjen vara hemma, så åker vi iväg på spelning till Münchenbryggeriet. Heter det väl, va? Stockholm. Stockholm. Ja. Jag har inte en tanke. Alltså gud, så funtat man är, eller? Ja, jag åker bara. Ja, men amningen då? Så du vet, under dagen... Det blir lite fullt. Alltså Samantha Fox. Ingenting, utan... Jag slog ju hakan i, du vet. När det var innan paus. Jag kunde inte sätta på, jag fick inte plats att krypa i dragspelet, du vet. Det är ju helt sanslöst vad som hände med kroppen. Ja. Och gjorde så förbaskat. Jag fick ju sån här feber. Vad heter det då? Ja, visst. I pausen. Jag har inte gjort det förut. Hållit på att knäppa sådana där bilder. Men vi knäppte faktiskt en tuttbild. För ena tutten, det var så du slog... Jag
Jag gick ju så här efter paus. Jag försökte prata med mina härliga vänner som ville prata. Jag måste gå. För då var ju kläderna blöta, du vet. Där fram och så liksom totalt knockad av en bröst, ett bröst. In i duschen, klädde av, du vet, och värmde på, försökte trycka ut så att du skulle... Så, och du vet, då var den där här timmen som, eller den där kanske blev en kvart då, efter man har pratat med folk. Det blev ju jätte, det blev ju bara några minuter, kändes det som. In, dusch och ut jätteöm. Du vet, och och sen åka hem i detta, fick feber, kommer hem och då kommer jag bara i hallen. Då hör jag Jamie. Han kände, du vet, och, min, och då känner jag med. Det bara, ja, jag behövde bara hälla i. Men my god, hur? Hur tokig är man? Glömmer det här med att och, försöka spara någon mjölk till Jamie. Det gick ju inte alls för Linus den dagen hemma. Det kan jag förstå. Och försöka få i mat och grejer. Så att sen iväg på och köpa sån här jag kommer ihåg ljudet fortfarande. Jag satt i bussen och pumpade mjölk, köpte massor med såna här små flaskor, fyllde dem, ställde datorn till ner i kylen, var ju full av så här som jag skulle ta med mig hem sen, du vet, som de kunde ha. Spara mjölk alltså. Ja. Ja, då knäpper ju killarna kort på detta, skicka till Scotts, och Scotts skickar sin kyl. Det var inte riktigt samma innehåll. Rena bardisken. Kolla vad vi har. Mjölk och så datum. Ja, det var ju skitkul. Många roliga minnen, konstiga minnen har vi i bandet som vi kan skratta åt idag. Men Drifters startade ju 62, tror jag du sa. Mm. Det ska inte till någon liten bok eller någon film eller någonting sånt där om det? Det vet man ju aldrig, det kanske. Men jag håller faktiskt på att skriva en bok som har varit i periodvis. Mm. Så det är många år egentligen har vi hållit på skrivet på den här boken. Men det är mitt liv. Ja. Sen av vissa skäl som kommer sen i boken, rent känslomässigt var det superjobbigt, så har jag fått, för att bara tagit avstånd, så att vi inte har kunnat jobba vidare. Nej, okay. Ganska tunga saker. Men det kommer faktiskt i boken. Mm. Så småningom. Mm. To be continued. Yes. Mm. Ni har vunnit en massa priser med, eller du har vunnit en massa priser. Berätta. Ja. Vi har ju vunnit guldklavar. Och det är ju självklart hela laget. Vi jobbar ju alltid som ett gäng, en ensemble. Även om det jag som har råkat fått för sångerskan, så hade jag ju aldrig kunnat fått det om jag inte har varit med grabbarna, fått det stödet av grabbarna under turnén eller under en skivinspelning eller vad det nu kan vara. Så jag tycker att alla priser vi har fått är ju alla lika mycket värda. Men det är ju två stycken sångerska och en för årets blås. Det var den första jag fick. Mm. Och den bästa, eller den som är mest värd, självklart årets dansband. Och så har vi en årets låt. Några Grammys-nomineringar, men det har vi inte fått. Vi har kommit till final, så vi har fått vara med på de här härliga banketterna. Fantastisk och häftig upplevelse, tycker jag. Det kan jag tänka mig. Mm. Mm. Och ett kvitto på att man gör något bra. Ett otroligt varmt kvitto, att orka och gå vidare, att man får ett litet bevis på att man har gjort någonting bra. Mm. Så att man får den där varma applåden. Ja, det är fint med priser. Vilket är allra roligast av alla de här sakerna du gör nu då? Du har bloggat och du är pedagog, sångpedagog, och du har varit sångerska i Drifters, och du har en egen sångkarriär nu. Vad är det som är liksom det häftigaste eller roligaste? Ja, men jag har varit, jag har gett mitt allt i de uppdrag jag har tagit. Så att, men jag har väl, det är svårt att bräcka musikal. Det var ju en dröm sedan jag var liten liksom. Men alla 21 åren tillsammans med Drifters, det är liksom, det är en nallebjörn runt hela mig som jag kramar om. Många jobbiga, svettiga kvällar också, rent känslomässigt.
såklart. När man ska jobba, när det har varit något väldigt jobbigt, till exempel min mamma som gick bort i cancer, och så får man stå och ta publiken och fortfarande liksom ge allt och vara glad. Då har det varit förbaskat svårt alltså att tycka att ja, det här är det roligaste som finns. Det måste jag ju erkänna, att det finns många jobbiga sidor också. Nej, men att möta en elev på, jag jobbar ju som coach nu då på Academy Music and Business i Vara, Andreas Karlsson skola. Fantastiskt, och alla elever som går där är amazing. Det är liksom bara what? Det är dagens stjärnor. Makalösa sångerskor och sångare och proddar och allt vad det nu är. Att möta dem och få ge nycklar till utveckling, det är makalöst skoj. Jag får inspiration av det och blir ju bättre av det också. Blogga var fantastiskt roligt. Radion har varit magiskt, att få göra media. Jag gillar media liksom. När jag var liten ville jag också vara hallåa i tv, men det försvann ju sen i moderna tider. Ja, Valma, allt jag har gjort är jättekul. Men nu när du frågar, och jag har börjat på en ny resa som ja, dels då pedagog på AMB, men att försöka i pandemin, mitt i pandemin, försöka bli soloartist, solosångerska. Det är otroligt spännande, och jag har ju fått bra låtar tycker jag, som jag tycker om och står för. Sen att göra detta själv var ju svårare än vad jag någonsin kunnat tro. Att ställa sig i bingolotto och glömma text och hur ens låten går, på grund av att man fattar själv. Vart är killarna? Du själv. Fruktansvärt. Och jag har en utmattningssyndrom som jag har haft i några år. Så jag blev fri från, men den kommer bara så här kan den komma tillbaka. Och då är det just texter som bara försvinner. Just texter och självförtroendet då, som åker på första törnen. Och det var lite svårt när man ville ge och visa att jag kan själv. Det kommer att gå. Och så gör man ett sånt dåligt framförande. Det var svårt. Så att jag är fortfarande inte riktigt kommit upp ur detta. Men mina elever säger, nu får du skärpa dig, kom igen nu då. Så som jag försöker lära dem. Ja. Om det har gått... Funkar det? Ja. Ja, det gör det. Men det är inte dansbandsmusik du kallar börjar. Det svensk pop, ja. Kallar vi det då. Ja, ja. Lite... Ja. Så att jag är väldigt noga med att försöka... Jag hade gärna gjort Molly Sandén pop liksom, ja. Eller Danny eller vad det nu kan vara. Men nu är jag ju 50 bass, man får väl någonstans, och att jag gärna vill flirta lite med min publik. Ja, just det. Och ha kvar de som vill vara kvar. Så då kan jag inte liksom sticka ut. Jag tror att det går alldeles utmärkt att dansa till mina låtar, ja, som ja. Har släppt. Ja, men det var inte dansbands... Nej, det är lite poppigare. Ja. Ja. Ja, det är klart man kan dansa, man kan dansa till allt. Ja, men tanken var inte att släppa dansband själv. Nej. Utan jag ville gärna göra det här, och nu har jag chans då. Häftigt. Mm. Och så marknadsför du dig genom Instagram och bland annat. Där är du väldigt flitig på att gilla väldigt mycket grejer. Jag försöker hänga med. Ja, då tycker du lyckas. Jag vet inte om vi följer samma folk hela tiden, men det är liksom... Erika Drifters. Ja. som har gillat. Ja, jag försöker hänga med där, för att det är ju liksom det enda jag har just nu. Ja. Det är svårt att hitta någon, om man ser ett management i dagens läge, i pandemi. Och när man ska försöka bli soloartist då i pandemi. Så det är svårt, men det är väl någonting jag ska försöka hitta i framtiden när det släpps. Men vad är det för gäng du har dratt ihop som musiker? Ja, så roligt. Nej, men jag fick förfrågan. Det är Kurt Lundholm, min kompanjon, eller vad som är lärarkollega på AMB. Fantastisk människa som är så
duktig, eller säger man duktig till en vuxen person. Ja, men det kan man göra. Så himla bra i allt han gör. Och han är gitarrist. Och så ska du hänga med i ett coverband. Ja, det vill jag. Men kan jag sjunga? Du vet, man blir så himla van och säker i den genren. Jag sjöng ju pop och jazz innan jag började med Drifters. Men sen har jag gjort 21 år dansband. Det blir ju ändå någonstans, för att det ska svänga även i sången, så betonar man och sjunger på ett sätt för att det ska gå lätt att dansa. Mm. Så jag hittar ju ett sätt att... Ja, jag sjöng på mitt sätt, men jag tyckte att här finns det... Jag kände att det, här går det lätt att dansa till när jag sjunger. Och det är en helt annan än att sjunga covers, alltså pop. Ja, just det. Så att det... Det sitter lite ringrostigt, men jäklar, vi har så kul. ES-band blev det då, Erika Sjöström-band. Oh. Fantastiska musiker härifrån Lidköping. Och vi, ja, vi kör... Nu har vi riktat in oss på 80-tal, men vi har ett disco-set. Och vi har kört lite annat också, men så gör vi eget material också. Som vi i framtiden ska försöka spela in och kunna släppa. Skriver du själv? Ja. Både text och musik? Japp. Oj. Och nu har jag skrivit text till det som vi har repat in i bandet. Då är det Kurt som har skrivit musiken och jag texten. Och så har jag även en kollega i Stockholm som jag skriver mycket med. Håkan Larsson. Han är fantastisk och vi connectar väldigt bra ihop, tycker jag, om man säger stil. Hans stil sett på melodi och arrangemang gör att jag hittar i... Ja, kan... hitta rätt stigar att följa för att sätta en lyrics. Det går bra när jag skriver med både Kurt och med Håkan faktiskt, att bli nöjd själv med lyrics. Får du melodin hemskickad då? Eller skriver du texten först? Med Kurts grejer så har jag fått melodin och så skriver jag text. Då har han skrivit låten först. Och sen har vi arrat upp dem tillsammans i bandet då. I ES band. Skithäftigt. Och så spelar vi in liksom på telefonen för att komma ihåg. Ja, och sen med Håkan så har det varit både och. Då har det, jag har lyckats bättre när jag skriver texten först till han. Men jag har även satt bra lyrics till vissa i alla fall låtar som han har skickat till mig då. Hur gör du när du skriver en låt? Nej, men då lyssnar jag och lyssnar och lyssnar. Och så då har du en melodi. Mm. Då lyssnar du och känner av den. Mm. Och så känner jag av i känslan av någonting som jag kan... Ja, det här är otrohet. Eller det här är kärlek. Nej, men det här är någon lust till någonting annat. Mm. Så jag känner mig efter, tror jag. Och så får jag en liten... Eller i någon låt så har det faktiskt bara kommit ett ord. Och så bygger jag texten runt det. Så att det är nog bara egentligen tajmingen på grejer, tror jag. Och om du skriver en text, ren text, utan att du har någon melodi, hur gör du då? Ibland så kan jag väl erkänna att det kanske handlar om mig själv, fast jag vänder på steken i texten att det handlar om en kille så ingen kan förstå. Åh, där var det avslöjat. Nej, men det har hänt i någon låt faktiskt. Ja, okay. Att egentligen kanske det var om mig själv. Mm-hmm. Fast det är vänt. Ja, så ja. Vissa låter, det är bara fantasi. Ja, men du kommer liksom, du känner av att det här kommer bli en snabb låt eller kommer bli en lugn låt? Eller i texten? Det? Ja, eller... Ja. För du kan ju spela samma text fast lugnt eller snabbt. Mm. Jag har skrivit med Setson också. Och då har jag kanske kunnat skicka en del. Är det här en refräng? Jag kommer inte vidare så att jag vet inte om det är en vers. Eller om det är en refräng liksom. Ah. Eller oftast känner man ju att det är en refräng för det är det som är grejen. Men den här delen har jag. Och jag har text till det också. Är det något du kan göra? Och så whoops, kommer det tillbaka en hel låt. Då har han skrivit färdigt texten med. Vad har hänt? Är det bra eller dåligt? Nej, det är ju jättekul. Ja, men jag tänkte att han hade han snott din grej där. Eller nej, han, vi gör det ihop. Ni har kompletterat bara. Ja. Ja, då blir vi ju med Men jag tänkte, ja, jo, det förstår jag. Men jag tänkte att han kanske...
Och du hade en idé och sen skickade du till Henrik och så säger han, kan du hjälpa mig vidare bara? Och sen skickar han en klar låt sen. Nej, men det är bara, det är okay. Gör någonting av det här. Ja, okay. Om det går, om du tycker om det, ja, gör någonting det. Av det här. Ja. Mm. Ja, det är häftigt med magiska. Vi har faktiskt ett avsnitt där Christian Olsson, Christian Mini Olsson på Swedish Dance Mafia och Ulf Gerardsson gör en låt. Det blir två avsnitt. Ja, just det. Ja, i podden. Ja. Och, ja, det var väldigt roligt. Där jag på mig då, dubbelbugg. Det är skitkul var det faktiskt. Och jätteintressant att veta hur folk beter sig. Nu laddar Maria. Nu laddar jag. Nu tycker jag att det är dags för standardfrågan. Ska vi bara få rätt? Få igång telefonen. Ja, precis. Så. Vad innebär danspassion för dig? Danspassion för mig, det är ju att se ett par dansa. När jag står på scenen och levererar musik. Och så ser man, för det kan man faktiskt urskilja ibland. Wow, kolla in där, det stämmer precis. Alltså, ibland får man ett danspar i blicken som verkligen har, det är någonting med timing, gunget och hur de formulerar dansen så det passar. Det bara smälter in i det vi gör. Det är passion att se, kan jag säga. Då har man verkligen lyckats. Både som dansare och som mig på scenen. Men danspassion är ju också det här som jag precis har sagt. Att mötet med publiken, alltså att träffa alla dansare. Det är passion för mig. Danspassion är ju också lyckan i att gemenskap. Alltså att få skapa dansen med en partner. Eller alltså danspartner behöver ju inte vara någon som man lever med. Men att skapa dansen just för stunden. Det kan ju bli... Dans är ju som dialekt också. Och du kanske kan fler former än vad jag kan. Eller vad kallas det? Turer än vad jag kan. Men när man blandar de här två olika dialekterna i turer och skapar en dans. Det är väl danspassion, tycker jag, om något. Men gemenskapen. Mm. Fint. Mm. Hur du säger att Linus, din man, spelar också. Ja, men han är... Han har instrument i alla fall. Han har instrument och han har spelat i ungdomen. Däremot måste jag faktiskt få skryta. För det är en jäkel på musikhistoria, om man säger. Om man pratar om band. Aha. Och han lyssnar, alltså han är bred lyssnare och han älskar musik. Och han sjunger jättebra. Han har en röst, en voice-klang som passar perfekt i ett boyband. Mm-hmm. Och typ Backstreet Boys eller Westlife eller något sånt. Men han, I brandmans utrustning då också? Eller? Brandstadsutrustning. Ja, ja, absolut. Nej, men han är jätteduktig på att sjunga faktiskt. Men jag är så avundsjuk. Alltså, jag är verkligen... avundsjuk på hans kunskap. Han älskar att läsa också, så han vråläser ju såna här dokumentärer, heter inte vad, biografier. Uh-huh. Och det är ju om då Mötley Crüe, det kan vara Frank Sinatra. Han är så bred, han älskar Rat Pack, heter de va, de här tre. Frank Sinatra, vilka är det mer? Dåligt minne. Ja. Men han lyssnar allt och kan också då historia, musikhistoria om olika. Kul. Ja, det är jättehäftigt. Och så spelar han gitarr. Han är som ett uppslagsverk. Gitarr och bas, eller? Ja, han har spelat gitarr i ungdomen. Jag vet inte om man kan idag, men jag ska säga, och det vet jag att jag delar, när vi hade precis träffats. Han är hemma nu, jag tänkte, han kommer nog snart, men det gör han inte. Då hade jag ju precis skaffat en sopransaxofon. Ah. Ah, ska jag prova den där? Ja visst, så jag satte ihop den. Det är ju bara ett munstycke och en kropp på en sopran. Så det är ju snabbt gjort. Och så lärde jag han, jag lovar, jag överdriver inte. Det var ett par minuter så lärde jag honom, ja, typ då, vad heter det, till Paris. Ja, eller okay. Vad det nu kunde vara, eller Blinka lilla stjärna. Men det är ändå ganska många toner som jag lärde på honom på några minuter. Och sen filmar jag honom när han står och spelar den felfritt.
Fusk. Mm. Ja, det är fusk. Det är lite orättvist. Nej, men han har musik själv faktiskt. Ja. Och älskar musik. Du vet, ibland... Men han får inte vara med i ditt band? Nej, det får han inte. Jo, som dansare i sånt fall. Ja, okej. Okay. Nej, men hemma här så är det ju han som står för musiken. Alltså, det är ofta... Han älskar ju att, när han lagar mat, för det är han som lagar mat i hemmet. Då är det ju YouTube här alltså, på hög nivå. Och han diggar när han står och lagar. Sen så gärna sitta och äta med YouTube-klipp, du vet. En annan bara, ah, inte den igen liksom. Eller jag orkar inte höra någon mer ackord. Men han älskar det, så det gör man ju såklart tillsammans med han. Kul. Mm. Och då har han en liten grej faktiskt som är kul. Nu får jag säkert själv efteråt. Men veckans fredag. Eller fredagen, veckans klipp då. Han avslutar alltid. Eller gör den en gång varje fredag, så är det Tom Körberg och Céline Dion. Va? Ja. Ifrån... är det Beauty and the Beast? Eller vad? Aha, okej. Okay. Ah. Ja. Ja, men det är ju bra. Så jag vet inte hur många, nu är han jätteledsen, för nu är det någon som har tagit bort det klippet på YouTube, så jag vet inte, kanske var, fick inte vara där. Nej, vad tråkigt. Mm. Det var samma sak, vi hade lagt ut en film från Let's Dance, för den fanns inte ute. Ett och ett halvt år fick den vara ute, och vi fick nog nästan 100 000 visningar på den, och sen så försvann den. Ja. De blockade den, för att då kom TV4 på att den kan ju vi lägga ut själva. Ja, just det. Med Daniel Norberg och Maria Zimmermann, deras finaldans. Aha. Ja. Men det finns på andra sätt att titta. Ja, det är kul. Mm. Men det är Jamie, spelar han någonting eller sjunger någonting? Lite känsligt där. Ja. Jamie som liten, alltså när man fortfarande är bebis eller litet barn, tyckte jättemycket om musik. Och älskade att sitta, du vet, när man bara så här. Det är, ja, det är ju ingen låt, men ljud och jätteglädje och slå på trumma. Men när han, jag kommer inte ihåg hur gammal han var, men när han fattade att jag musicerar, alltså jag, när jag åker hemifrån, när jag åker ifrån honom, så var det med musik. Sen har jag inte fått ta en ton hemma, du vet. Sätter jag mig på flygen, då åker locket på fingrarna. Alltså. Mm. Och står jag och sjunger eller någonting, då blir det, ja. Så han, det blev inte positivt. Nej, vad synd. Ja, jättesynd, för att jag tror faktiskt att han har lite musikådra. Det borde han, ja. Och det gör inget om det inte är så. Nej, nej. Då får jag... Han kan bli dansare istället. Ja, han kan bli dansare. Nej, men jag kommer lägga ner själen i att vara... Om det blir fotboll nu då. Ja, just det. Du har varit och spelat fotboll nu i 40 centimeter snö. Eller vad? Ja, nu, just nu så är det fotboll. Och han är en kille som är lite försiktig. Så att ingen sån där... Han älskar, han är förbaskat duktig på att spela spel. Ja. Så här, och jätteduktig på det. Men det är klart att det ska vara skojigt med någon aktivitet. Mm. Och det tror jag kommer hända nu då i sommar. Så att då kommer jag att vara den där som står och skriker. Fotbollsmorsan. Man måste lära sig vara tyst. För nu när vi spelar med kompisar, jag skriker bra. Alltså får man inte heja? Pinsamt. Nej, det får inte bli för mycket. Det var pinsamt, och jag är för mycket. Hans del. Mm. Jag är för mycket. Ja, okej. Okay. Ja. Mm. Jag är för mycket. Ja. Mm. Jag måste lära mig att tagga ner. Men de kan vänja sig. Det har vi gjort med våra barn. Åtminstone med mina barn. De har härdats. Mm. Mm. De har gett upp, du får vara pinsam. Ja, det är ingen idé. Jag bjussar gärna på att vara pinsam. Det gör mig ingenting. Men det är lätt att bli. Det ska bli kul att få en chans att kunna supporta. Men än så länge så är det inte musik. Då ska vi se om du får fingrarna på locket sen då, för vi tänkte ju att du skulle både sjunga och spela ju. Ja, och jag är ju verkligen inte förberedd på det. Nej. Så jag hade ingenting hemma som jag kunde, men jag ska försöka. Vi ska nog hitta på något. Ja, något kan vi kanske försöka hitta på. Köp annars kanske korv. Vi kan se hur det skulle funka med precis den där första stunden på en sånglektion, Peter. Absolut! Nu tycker jag, hade vi inte något mer vi skulle fortsätta med? Vi kan ta lite. Ja. Ja, säger Maria och ser otroligt oförskämt nöjd. För då ska jag nämligen stå med kameran i fullt tugg och inte tvärtom. Men däremot har jag aldrig fått höra henne sjunga solo. Nej.
Så det kanske hade varit med det. Det kanske hade varit något. Ja, vem som helst, jag kan gärna. Vi ska se vad vi kommer fram till i framtiden. Men hur tror du att framtiden kommer bli nu när coronan blir, eller vaccinationerna sprider sig och att vi kan umgås och kramas och dansa och träffas igen? Ja, jag är en kramperson, så att det ska bli himla skönt att få hälsa med en enkel kram. Ja, jag hoppas att jag kan få sjunga ut det för publik igen. Mm. Det är väl drömmen. Och att man fortsätter att dansa. Mm. Även om jag inte kommer att vara med ute på dans. Så du kanske kommer ut och dansar istället? Ja, vem vet. Ja. Mm. Danskurs med Linus. Eller han kanske dansar? Ja, men han är bra på det. Ja. Får jag för mig, ja. För ja, i alla fall när han kör lite. Han har rytmen i alla fall. Ja, gud ja. Ja. Absolut. Ja, spännande. Nej, men vi hoppas verkligen på att folk tar sina vaccinationssprutor när de väl kommer, så att vi kan börja umgås igen. Mm. Så att det försvinner den här skiten. Ja, nu är vi less på det här. Ja, verkligen. Eller nu, då har vi varit länge, men ja. Nu kan det väl vara nog. Fast man ser lite grann ljuset i tunneln nu. Ja, måste jag säga. Mm. Jag vill inte se den, för att jag blir besviken om det inte blir så. Ja, men jag sa inte hur lång tunneln var. Nej, någonstans var där borta är det. Ja, någonstans är den ju faktiskt. Ja. Men vi ska ju bygga en ny altan till sommaren, så att vi har att göra. Vi kommer nog hinna det också oavsett. Tror du det? Och vi längtar ju till vårt paradis i Spanien. Ja, ni har inte varit. Ni har en lägenhet eller ett hus? Ja, eller? Ja, det heter lägenheter, va? Det är 4 stycken lägenheter i ett hus. Ja, sådana okay. Block eller? Ja, ja. Så ni brukar vara där på somrarna? Mm. Och ändå så bor ni ju i ett litet paradis här. Ja, det är ett litet paradis. Ja. Lite avskilt, men ändå nära. Så ja, det händer någonting, så man hör ju på sommaren i alla fall, så hör man ju bilarna ute här, så att man kan springa ut på 44 och ropa hjälp! Det har vi faktiskt stått alldeles här utanför och nästan ropat hjälp. Ja. För vi fick stopp på våran bil med husvagn efter, precis i backen här utanför. Ja, det är inte bra. Här har det hänt en del olyckor faktiskt precis. Ja, det är genom att, en kurva där också. Mm, och att flygrakan slutar precis. Det har legat husvagnar här i plockepinn. Alltså. Mm. Ja, för de har inte fått komma tillbaka till filen då kanske, för då nej, går de precis. Ut vid sidan och sen så släpps de inte in igen. Mm. Och så rätt ut i klorofyllen sen. Ja, ja. Mm. Nej, vårt problem var ju från andra hållet, ifrån Lidköping. Ja, just det. Så vi fick åka bärgningsbil och på flaket. Ja, och husvagnen efter. Men barnen tyckte det var en väldigt minnesvärd semester faktiskt. De fick åka bärgningsbil. Ja, och sen mycket mer spännande än åka husvagn liksom. Ja, men de fick åka bärgningsbil. Sen fick vi åka tåg och buss. Mm. Nej, buss och tåg. Buss från Lidköping till Trollhättan och tåg från Trollhättan till Bohus. Och sen fick hennes pappa komma och hämta, och min mamma kom och hämtade. Och så tog vi pappas bil och hämtade husvagnen, och sen så tog vi min brors bil och körde ner bilen. Ja, vi var i Lidköping 3 gånger på ett dygn. Ja. Men vi kommer ihåg det. Och vi hittar hit. Ja, men det blir roliga minnen sen. Ja, men det gör det ju, absolut. Ja. Just för stunden kan det vara förbaskat jobbigt. Nu har vi köpt en annan bil. Ja, men jättekul det här har varit. Verkligen, nu går vi in och lyssnar på lite musik tycker jag. Och det här kommer bli 2 avsnitt, för jag har nästan suttit i 2 timmar. Har vi? Ja. Mm. Tiden går fort när man har roligt. När man har roligt, ja. Så är det. Mm. Men lite pianomusik, eller vad sa du? Sånglektion. Ja, vi får alltid 2 om det där. Eller 3. Ja, eller 3. Sånglektion är väl kul? Ja, det är behövligt i alla fall. Tack så hemskt mycket för att ni har lyssnat på dagens avsnitt av Danspassion. Och tack så mycket för att vi fick komma hem till dig, Erika Sjöström. Så himla roligt. Tack snälla. Och vi lägger ut lite länkar till din nya musik och till Drifters och till Instagram och Facebook och allt sånt där som vi... Och jag måste säga att jag gillar den senaste låten du la ut. Men den kan du ju lyssna på om ni följer länken här. Ha det gott allihopa och ta hand om varandra. Hej då! Hej då!